I kvällens sändning. UD uppmanar svenskar i Ukraina att lämna landet. Den samlade bedömningen är att det nu är ett mycket osäkert läge för vad som kommer att hända nästa vecka. Systembolaget vill utöka öppettider och möjligheten till hemleverans, men får nobben. Och i Paris sköt polisen tårgas mot demonstranter som protesterar mot vaccinpass och höjda priser. Välkomna till Rapport. Ja, utrikesdepartementet uppmanar nu svenskar som befinner sig i Ukraina att lämna landet. Och man avråder också från alla resor dit. Läget är väldigt allvarligt och det är mycket stor osäkerhet. Vi vet sedan tidigare att det är stor truppuppbyggnad både längs ukrainska gränsen och gränsen till Belarus. Och nu finns det också olika indikationer på att någonting kan hända den kommande veckan. Och med den osäkerheten och det allvaret så måste vi ta till det starkaste avrådan som UD har. Avrådan från UD handlar om att undvika alla resor till hela Ukraina och inte bara vissa delar av landet som man sagt tidigare. Dessutom uppmanas alla svenskar att genast lämna Ukraina. I Ukraina finns just nu mellan 200 och 300 svenskar. Bland annat har Försvarsmakten 4 anställda på plats vid en kanadensisk utbildningsinsats. Och på Sveriges ambassad, ja, där ska arbetet pågå som vanligt, även om de anställdas familjer erbjuds att resa hem till Sverige. Vi kommer ju inte att stänga ner vår ambassad, precis som de flesta EU-länder inte kommer att stänga sina ambassader. Men självfallet så har vi fått information från USA och från andra och har egen information som gör att den samlade bedömningen är att det nu är ett mycket osäkert läge för vad som kommer att hända nästa vecka. Vad innebär det här nya läget för Sveriges säkerhet? Det är ju så naturligtvis om det skulle bli en ytterligare upptrappning och militärt krig igen. Det pågår ju, kriget är ju inte löst i Ukraina. Men om det skulle trappas upp igen, då skulle ju hela säkerhetssituationen bli ännu mer osäker. Är du orolig för att det ska komma krig till Sverige? Nej, det är jag inte. Vi har inte sett några hot riktade mot Sverige. Och för en stund sedan avslutade USAs president Joe Biden och hans ryske kollega Vladimir Putin ett timslångt telefonsamtal. Men ingen lösning på krisen har rapporterats därifrån. Och allt fler länder uppmanar nu sina medborgare att lämna Ukraina. USAs ambassad har redan uppmanat amerikaner att resa hem och också evakuerat större delen av sin personal. Orsaken är förstås risken för en rysk invasion. Också den ryska ambassaden skickar hem personal, men uppger provokationer från Ukrainas regering som skäl för evakueringen. Och i raden av länder som nu uppmanar sina medborgare att lämna Ukraina finns också Tyskland. Der russische Truppenaufbau geht weiter. In Belarus führen seit gestern bis zu 30.000 Soldaten Militärübungen durch, teils in großer Nähe zur ukrainischen Grenze. Am Mittwoch hat Russland ein weiteres Großmanöver mit Raketen und Artillerie im Schwarzen Meer angekündigt. Tidigare idag inspekterade Ukrainas president Volodymyr Zelensky militärövningar norr om den ockuperade Krimhalvön. Och han är mycket kritisk mot krigslarmen från USA och NATO. The best friend for enemies, that is panic in our country. And all this information that helps only for panic doesn't help us. I den ukrainska huvudstaden Kievs centrala delar är allt som vanligt, åtminstone på ytan. Enda undantaget, en demonstration med några tusen deltagare till stöd för den ukrainska regeringen. Of course I'm worried, but am I afraid? Not. No, I don't think so. Från och med i natt tar flygbolaget Norwegian bort kravet på munskydd under inrikesflygningar och vid flygningar mellan Norge, Sverige och Danmark. SAS meddelar att man tar bort munskyddskravet från och med på tisdag den 15 februari. I Malmö pågår sedan i morse en brand i en återvinningsanläggning i Norra hamnen. Det är blandade sopor som brinner och räddningstjänsten uppger nu att man har branden under kontroll.
Statliga Systembolagets ledning har velat utöka både öppettiderna på lördagar och möjligheter till hemleverans. Det här framgår av protokoll som SVT tagit del av. Men förslagen har fått nobben av Socialdepartementet. Jag skulle säga att Systembolagets öppettider är fullt rimliga, men det kan vara bra om man hade öppet typ söndagar ett par timmar, alternativt även kanske vissa helgdagar. Systembolagets öppettider är någonting som många har åsikter om. Det hade väl varit kul om de utökade, men det är ingenting jag känner att jag behöver. Man får ju planera lite. SVT har tagit del av protokoll från Systembolagets möten med Socialdepartementet. Och här framgår det att bolagets ledning i höstas ville få möjligheten att i vissa butiker utöka öppettiderna på lördagar. Och även ge möjlighet till hemleverans på tider då butikerna är stängda. Men det framgår också att man fick nobben från ägaren. Ett besked som väcker skilda reaktioner. Så det finns en anledning till att vi har begränsade öppettider på Systembolaget idag, och det är för att alkohol inte är vilken vara som helst. Men regeringen omyndigförklarar svenska medborgare när man har den här moralistiska och omoderna inställningen. Varken Systembolagets ledning eller Socialdepartementet vill ställa upp på någon intervju. Men Socialdepartementet uppger i en skriftlig kommentar att man sa nej eftersom förslagen skulle öka tillgängligheten och därmed riskera att försämra folkhälsan. Systembolagets pressavdelning skriver till SVT att man efter ägarens besked inte kommer gå vidare med förslagen. Fulla lördagar, alltså typ 10-6 eller något. För om det är 10-8 måndag fredag så kanske 10-6 på lördagen och sen även öppet på söndagar. Det tror jag skulle underlätta. I Paris har polisen idag skjutit tårgas mot demonstranter som protesterar mot bland annat vaccinpasstvånget. Inspirerade av en liknande protest i Kanada har människor tagit sig till huvudstaden i bilkonvojer från hela Frankrike. Bettina och fem vänner lämnade sydfranska Nice i onsdags. Människor från hela Frankrike har inspirerade av protesten i Kanada tagit sig till huvudstaden idag. Je crois qu'on n'est pas tous là pour la même chose. La plus grosse partie des gens qui sont là sont contre le pass sanitaire. Ökade levnadskostnader, höga energipriser och en ilska mot president Macron. Många hör till rörelsen Gula Västarna, kända för sina våldsamma protester för några år sedan. Ja, det hettar till här nu. Polisen får backa när arga demonstranter går emot dem och skriker. I eftermiddags sköt polisen tårgas på paradgatan Champs-Élysées som helt blockerats, och vid Triumfbågen cirkulerade fordonen långsamt. Pour la liberté du peuple. Et vous venez de où? Perpignan, sud de la France. Et on est des milliers à être ici. Et on veut juste retrouver une vie simple et digne. Que l'homme soit placé avant la finance et qu'on se respecte enfin tous ensemble. C'est pour ça qu'on est là. Et c'est pour ça qu'on va se battre et on va rester. Si on doit sortir, on rentre. Ça fait une heure qu'on est là. Qu'est-ce que vous pensez de tout ça? Je sais pas ce qui se passe en fait. C'est un convoi de la liberté contre le passe sanitaire et tout ça. Ah, oh ben non, ridicule, il y a d'autres choses à faire quand même. Pour réclamer la liberté, pour demander que le prix du carburant, de l'énergie, il soit équitable pour qu'on puisse vivre. Parce qu'on ne vit pas, on survit. Och då finns David Boati med oss från Paris. David, hur är läget där just nu? Ja, vi fick just springa bort ett par hundra meter för de sköt tårgas polisen där borta. Så om jag ser lite tårögd ut så är det för att det sticker rätt så rejält i ögonen. Här är vi vid Champs-Élysées, ni ser Triumfbågen där. Och här är det lugnare, trafiken cirkulerar nu men det är massiv polisnärvaro. Nu ska vi se så inte Filip blir påkörd av en cykel. Japp, japp, där kommer den. Och så ser ni en rad racka poliser och där borta pågår det fortfarande bråk då mellan polis och demonstranter. Det här var en ganska oorganiserad protest. Folk har kommit från hela Frankrike i konvojer med som målsättning då att blockera huvudstaden. Men poliserna stod redo med militärfordon, har bötfällt många bilar och verkar lyckats avstyra det. Så nu får vi se, det pratas om att de vill fortsätta till Bryssel på måndag. Och vilka är det då som protesterar?
Ja, det är en blandad skara. En del sympatiserar med den yttersta högerkanten och andra med den yttersta vänstern. Och en del är politiska och bara allmänt förbannade. Det de har gemensamt är att de inte gillar president Macron. Och själva gnistan tändes ju av de här som de inspirerats av protesterna i Kanada mot vaccinpass och covid-restriktioner. Men det handlar också om andra saker. Många här är ju tillhör den här rörelsen Gula Västarna som protesterade även innan pandemin. Macron har sagt att han förstår att människor är trötta och på de här restriktionerna och på pandemin. Men menar också att det här har använts då av krafter, politiska krafter som är emot honom. Det är ju val här om 2 månader och han har blivit en tydlig symbol för vaccinpassen. Inte minst med sitt uttalande om att han vill jävlas med de ovaccinerade. Tack David, med från Paris alltså. Och vi ska till Kanada där polisen nu börjar tvinga bort de demonstranter som i flera dygn blockerat den viktigaste transportlänken mellan Kanada och USA. Ambassador Bridge. Och blockaden av bron har skapat problem för den nordamerikanska biltillverkningen. The longer that these delays keep up, the more of a wave of plant closures we're going to see. And it's already started kind of in the areas around the bridge, but now we've also got plants closed as far south as Kentucky. So the system will eventually stop absorbing the lack of available materials to build cars. Varje rörelse längs den 2,3 kilometer långa Ambassador Bridge följs av de klassiska bilmärkena längs Detroits bedagade avenyer. We have now for 2 years not been able to build vehicles at the volume that the market demands. And we've had shortages of semiconductors, magnesium, other materials, even manpower shortages. So it's an already stressed industry that is now forced to take on this additional challenge. Lagren, bilföretagets buffertar, är så begränsade att hela systemen faller som dominobrickor när något oförutsett som en lamslagen bro inträffar. It is surprising. This is an approach that I had not expected, but it's interesting from a researcher point of view because normally, you know, we study economic phenomena, and this is very much human emotion, human behavior based, and so it's very difficult to model. It's very difficult to predict what can happen next. Så till vinter-OS i Peking. Det bättre tusan om inte Per Mikoski kommer att ta det här. Finskan är före. Jonna orkar nog inte. Nej, eller gör hon det? Det är Tyskland i mål där och sen är det Sverige, Finland. Det är Sverige som vinner. Sverige tar bronset i alla fall före Finland. Ja, de svenska längddamerna lyckades kamma hem ett OS-brons idag i stafetten efter en jätteinsats av Jonna Sundling på sista sträckan. Och det är den 10:e svenska OS-medaljen. Och vi håller oss kvar i skidspåren. Vasaloppet firar 100 år och det har varit en folkfest i Dalarna idag. 130 åkare i tidstypisk utrustning startade i Sälen i morse för att skida de 9 milen till Mora. Först i mål var Erik Wikström från Borås. Det är så många som hjälpt till med det här och så himla häftigt att alla har varit med och alla hejat. Så det har varit så otroligt kul att åka idag. Det var ett häftigt arrangemang liksom. Nu vädret. Hur blir det, Nils? Det kommer att bli väldigt ostadigt väder för våran del. Lågtrycken de vandrar på vana banor över Storbritannien och in över oss i Skandinavien. Så det är lågtryck efter lågtryck nästa vecka. Men de här lågtrycken de gör ju också att ett högtryck byggs upp på kontinenten. Detta kan senare i nästa vecka förskjutas längre österut. Och det skulle i sin tur kunna öppna upp för lite sydliga lågtrycksbanor och lite mer vinterväder även för Sydsverige. Här i morgon bitti så bör man kanske vara lite extra försiktig i trafiken. Det kan fortsätta vara isigt eller lokalt snöhalka på vägarna i Svealand. Annars kommer huvuddelen av nederbörden där snön längst i norr att förskjutas norrut med en 10-15 minusgrader, så blir det ganska så fluffig snö som faller. I övrigt så blir det mest mulet. Det är milda och fuktiga vindar. Kan komma lite lättare snö eller regn från de här molnen också. Det blir ganska så blåsigt, speciellt då i Götaland och Svealand med hårda vindbyar. Till kvällen sen så kommer snön att dra bort från norra Norrland. Samtidigt så kommer det in ett nytt regnområde över västkusten. Och det här kan bli ganska så intressant. Kan komma stora snömängder över de mellersta delarna av landet. Kanske ett par tre decimeter, samtidigt kraftigt regn i sydkanten av den här varmfronten. Fredrik.
Tack Nils. Nu så lämnar vi över till Sportnytt med Mats. Trevlig kväll. Hejsan och välkommen till Sportnytt som uppmärksammar